11. Alma påstår att en triangel med ett hörn i medelpunkten av en cirkel och två hörn på cirkelns rand alltid är likbent. Stämmer det? Motivera. Ska vi titta. Vi ska göra en triangel. Oh, jag missade en. Så. Vad skriver jag? Jag gör. Här då. Och en till där. Jag behöver inte göra så. Så. Och en till kanske. Infoga. Så. Den ska vara alltid likbent. Alltså den här är lika med den. Stämmer det? Jo. Varför det? Därför är radien. Och det här är också radien. De är lika långa. Det stämmer det. Ja.